Kom då. Hatar att ta bort sig i Pokémons. Jävla störigt. Ja, men det här är lite lättare. Vad är det där för något? Jaha, jag trodde... Jaha. Det såg ut som något helt annat från min skärm. Kom nu, killeskiten! Nu flöjer vi! Okej, vad är det? Kom nu! Vi hittar sen. Hela T-Rex. Okej. Här fanns det ingenting. Okay. Jag här vill hon på komma ner sittet. Du får det. Okay. Alltså han har 1-1-2-3. Kolla gaming här. Du kan komma med din lilla stor Pokémon i level 30. Jag kommer med min lilla skit Pokémon i level 38. Fattar du hur mycket HP har du? 112. Min 87. Ja. Fast den där som du har, den är mycket bättre än min av någon anledning. Ja, mina så jättedåliga attacker. Jag letar runt, jag gick upp till riktarna och kollar. Har du fint som är? Alltså jag vill nästan gå ut härifrån, det var ju astråkigt här. Ja, vi måste göra, alltså vi måste gå, den här grottan leder till nästa val. Okay. Här runt har jag nästan en till. Ifall någon av oss hittar ut och får TP, vad fan. Okej, okay. Då ska jag ge mig ihop det. Mm. Oh, what the fuck är det här? Det är Zubats uppgradering, vad fan heter det? Golbat. Golbat. Det är level 41 är han! Vänta, jag försöker hitta dig. Ah, du är här nere. Okej, okay, jag kommer ner och kollar. Oh, den där grabben med stor mun! Ja. Här är en massa Zubats, de är roliga. Alltså jag kan inte slå med den här. I go for my dreams, shalala. Åh oh, nej, jag har inga pokeballer, fan. Syk. Ge mig pokeball snälla. Vänta, jag har fightat med en Zubat. Han var jättesvår. Jag vill nästan fånga en Zubat bara för att kunna levela upp han. Ge mig snälla en... En pokeball. Jag vet inte om jag har det. Jag typ kastat ut min sista nu. Okej, okay, jag kommer dö med den här. Rest in peace. Ja, jag fick Zubat. Okej, jag kommer dö. Okej, då. Är han så bra? Ja, han är jävligt bra. Jag vill försöka fånga han. Han är över 41. Oj. Men din Vibrava borde fan klara han. Nej, han vippar något snart. Ja, jag fick han. Nej, han dog också. Vulpix, GG! Att han har skickat liv. Gud, ja, den här. GG. Vulpix, om du klarar det här så är du fan min hjälte. Kolla Vulpix liv, det skadades knappt någonting. Igen, Vulpix! Har jag klart för en ring i klockan? Ja. Igen! Alltså, den där grabben skadade ju ingenting på din Vulpix. Fan! Oj, jo. Kom igen nu, Cubone. You can do this. Det sista! Sen är det min tur. Stoneclubber, kom igen! Okej, det här kommer inte gå bra. Heal whip. Okej, jag kommer dö. Och det är alla mina Pokémon döda. Så. Alla mina Pokémon döda! Okej. Okay. Gå därifrån. Men, nu vill jag köra. Det där hjälpte absolut ingenting. Nu kör en water gun på honom, se vad som händer. Det hjälpte inte ett skit. Vi kör Rock Tomb. Den är ingen bra mot honom tror jag. Rapid Spin då. Yo, War Turtle fainted. Okej, okay, dags att pröva med Rydon. Han är lite större än min Squirtle. Bara lite. Man ser inte hans liv här han är på taket. Ja. Men jag gillar att den där ödlan vinner med en fucking dinosaurie. Gjord av sten. Vi ser han uppe. Ja, faktiskt. Jag fick vidare. Okej. Okay. Vad säger du för att jag lyckas fånga den här grabben? What the fuck? Upp igen! Va? Upp! Det är 30! Vad händer? Det är typ 1000 jävla potten där nere. Ja. Fly mer än du kan alltså, då kan han titta lite nu.
Choose a new Pokemon. I choose Zubat. It's your brother. Flee. Be nice to him. Flee. Det hjälpte inte. Pikachu. You can do this. Thunder Shock. Flee. Hur går det ensam för dig? Nej, däremot är snart alla mina döda. Jag vet vad som händer med mig. Ember, det kanske är jättebra mot honom. Det var det nej, inte. Nej, det var det jag använde med Vulpix. Mm. Okej, quick attack då. Jag kommer verkligen dö. Jag prövar att fånga honom. Han har över halva livet. Let's try it. YOLO. Jag dödar honom nästan. Nej, det där är inget bra. Ja, vi borde heala våra Pokémons. Nej, hallå, vi är nära staden. Hallå, nej, gick ner! Hallå, vi kan bara gå igenom, inget kommer hända. Uh-huh. Utan vi kan möta Pokémons. Kolla. Välkommen till Pokémon, helvetet. Kolla hur många det är. Kolla. Vi går tillbaks hit sen. Nej, hallå, vi är fan nära slutet, vi kan hitta ut, inget kommer hända. Ingen här attackerar oss, annars skit. Ja, men alltså, sen går vi tillbaks hit. Ja, sen ja. Det här var fyra antagligen. Du, din jävel, du dör aldrig med Pokémons. Mina? Jävla mobbare. Förstår inte hur? Så jävla OP han. Okay, han var ju hög level, men alltså, fan är så jävla OP. Jag tar ut alla våra Pokémons. Till och med din Dragon Rage. Oh. This is like psych! Jag får nog fan så bakom huset. Förresten, min brightness, den är på full. Min också redan. Ja. Alltså, tänk ifall det är jättedålig videokvalitet för dem. För tråkigt. Fast det inte var ett problem. Det är ett problem. Ja. Det här verkar vara rätt. Åh, vad är det här? Det var Rotten Flesh. Jag fick en bo. Det är Rotten Flesh. Nej, jag fick en bo från bo. Kom nu. Vinge. Ja, Vinge. Det där var resten av min Pokémon. Oj! Vad bra det gick för oss. Vi hittade värsta bra vägen. Eller, aha, det gjorde vi. Den här stegen, ska vi ta den? Jag tror det. Ja, om vi vågar. Det är för lätt. Ja, vi kan ändå inte möta några Pokémons. Ja. Och det här känns som att gå i ett tunnelsystem, helvete. Fan vad ledsen jag gråter nu. När får vi komma ut? Nu verkar det som för Hand World-grejen. Ja. Han måste ha typ... Han har lekt med mitt Creeper-kit. Ja. Det är väl jag som bygger det här. Nej! Inte sån jävel! Men vi behöver ändå inte möta han. Vilken level är han i då? Jag tror vi börjar komma upp nu. Wow. Vänta, det kom upp något program. Hatar hela skiten. Ja, vet som helst! Åh! Stäng flikar. Så, tack så mycket. Halleluja! Är det utgången? Ja. Chilligt. Ja, här kan vi fånga Mewtwo. Ja, eller hur? Ja, men det kan man. I den här grottan som fram här. Fast den kan inte gå in för mig klart. Min dator har fått eget liv. Okej. Okay. De flesta Pokémon bara spawnar random ju. Som ni säkert fattar. Snälla! Men, på Betris Legion Battles så spånar de fram en command block så... Machoke! Men herre jävla, vad är det här för bull? Jag fick ju springvindet till staden. Vad är det för bullshit? Stäng. Eller är det här stället som jag tror? Åh, vad är det här för bullshit? Ja, där är Mewtwo-grottan. Så den får vi inte gå in igen. Vi måste klara med till det här gymligan. Så, tack så mycket. Okej. Okay. Jag sprang till nästa staden. Okej, okay, utan mig. För ett moget. Det här vatten är gym, så vi skulle behöva en stenpokémon. Jag har ju en ganska stor stenpokémon. Ja, jag vill testa den här, okej? Okay? Mm. Du gjorde förra gymmet, jag vill testa. Men, nej, för att jag tänkte att det är inte staden. Det är fan inte jag på egentligen.
staden, det bara för att jag bara springer vidare. Ja, men det finns ju 50 vägar. Men bara springer jag fram. Okej, där verkar det vara. Jag tänker på att du ska inte ha en röstning på kommun och vatten och det blir ingen bra ljud. Jag är liksom från döden, jag är lite snabbare. Jag står och väntar vid gymmet. Jag älskar det här moddet, det är så jäkla bra gjort. Ja, det är det. Jag ska mäta gymledaren ändå. Jag funderar på att typ gå och köpa stövlar eller något. Men det här kan man ju köpa för en cykel i den här salen. Tror du verkligen det finns i det här moddet? Jag kan kolla, här är cykelshoppen. Det skulle vara grymt däremot, ifall det finns. Då skulle jag donera. Ifall det finns cyklar, då ska man göra det. Nej, det fanns inte. Nej, det fanns ingenting i shoppen. Ja, det blir jag ledsen. Ja. Vad coolt det var med cyklar. Mm. Det är gymmet, jag kan testa och möta honom, okej? Okej, jag ställer mig som spectator. Okej. Spektator! Okej, okay, jag hör jävla, okej. Vi går ut hårt med den här killen. Ja, och sen så ska vi... Och stämmer på inte ha Optifine. Den är fan två, vet du... Jag tänkte så här. Jag dödade den som ett slag. Hitch. Play. Okej, okay, hur gör man? Vi kommer bara tillbaka hit då. Ja, och så står man där ett tag. Teleport mig. Okej. Okay. Det funkar. Det där är hans uppgradering. Yeah, look at that outskill! Är det här steger eller vad fan är det? Ah, yeah! Döda. Vi går vidare. Woo! Ja, vänta, fick en till. Ja, ah, jag klarade. Inte för mig. Och där, åh, okej. Nu fick jag en badge. Okej, okej. Vad fick du för skiva? En reflect. Jag tror inte jag någon av mina kan lära, för jag har ingen vatten typ, så jag ger en till dig. Tja, är du här? Jävligt, ta den. Vänta. Okej, det var alldeles för jävligt. Ja. Reflekt, vad kan man... Jag ska bara köpa lite mer. Jag kan köpa lite poppenbollar. Ska jag pröva att lära mig Rydon det? Rydon kan inte det, han har ingen vatten tycker jag. Jaha, vatten. Aha, aha. Här. Pio. Can't learn... Vad fan finns supermarket? Ingen aning. Fuck it, däremot ska den där ratata... Alltså, där, vad gör en level 2 ratata här? Herregud. Ja, men jag gillar att hänga här. Han bara, det är my place. This my place, bro. Let's go. I need to buy some shoes. Okej, det är Pokémon. Ska det. Jag måste köpa fler Pokémon. Finns inga skor? Grateful, de är bra för det. Master Ball, nej, vad ska jag? Men det bästa vi får köra är Great Ball, tycker jag. Nej, vi får köra med alla. Jag kan veta vilka som man brukar kunna köpa store i normalt. De tre. Kan säga, den kan man inte rissa farball för mig. Nej, det är inte att spala, kan man spela. Timer Ball brukar man kunna... Ja, för att den kommer ju senare köpa, så den får inte köpa nu, säger vi. Och den. Netball. Och den. Men så ja. Vilka tror du vi kan köpa nu, ifall du tänker? De två tror vi kan köpa nu. Okej. Okay. Dags att köpa. Ja, jag tänker slänga bort dem här sen. Ja. Jag går bort från ett tag. Fett random alltså, det här är. Ja, men jag tror han har gjort något fel i command-boxen. Jag tror han säkert gjort så, det kommer typ så här var hundrade gånger, så är jättesällsynt att få det. Alltså han misslyckats. Och sen har han bara skit. Jag kan bara ta upp de här flängen vid törn, för vi kommer alltid ut på det här stället här. Ja. Så jag håller på att köpa lite bowls. Nej, jag kan bara se, vänta, vad finns. Åh, du har Pikachu va? Ja, vadå då? Du kan upp till en Tiracha här, köpa en sten. Jag är level 1. Ja, om du är 25 så kan du köpa en sån här sten, och du kan du... Nej, vänta, det är det här, så jag menar. Du slänger ut alla Premier Balls.
Jag har gjort det, men sitter i andra. Jaha, i det där hörnet, okej. Okay. Det här är att vi knapparna och stör oss. Okej, okay, vi går till knapparna. Jesaka! What the fuck händer? Men du trycker på knappen, då kommer du spana här, chilla. Okej. Okay. Ska vi testa knappen varandra? Nej, men då har jag din drag... Det är inte kul, Albert. Ja, men vi kommer igen. Jag använder din Dragon Rage. Det är okay. Den i alla fall. Okej. Vilken möte jag? I mean War Turtle. Vet du vad jag tänker nu förresten? Jag har ingen aning. Du var dum i huvudet och inte hade några vänner. Jag bara prövar alla mina olika attacker som jag aldrig har prövat förut. Jaha, nu vet jag att det kommer en ny svaghet här. Nu tar jag den här jäveln. Fuck off. Skit. Vänta. Där kör vi. Oj, jag dog direkt. Du, hur kunde jag göra det? Jag bara dog direkt. Alltså du kommer vinna över mig. Det är inte så kul. Åh, fan grym den var! Jag vet, dina attacker mot den här. Jag tror du har såhär fiende mot den här. Tror jag. Vi kör den här igen. Men du kommer alltid vinna mig ifall du har den där, det är det. Ah, fan, jag dog. Eller jag vann. Nej, inte riktigt va? Okej. Fick jag få! Okej, det hjälpte ingenting. Ja, just det. Nej, jag det är paralyserat lite. Okej då. Men jag går och healar mina. Fan, grym jag var. Jag är lite svaggig. Kände ut. Har du stäckt bort någon? Yes. Jag ska lämna in några i min dator. Du? Mm? Jag har fan, jag slog aldrig in en Pokémon. Men hallå, typ tre av mina Pokémons har typ alla basic attacker, så... Du ska inte säga någonting. Det är tre Pokémon som jag aldrig har kört med. De ska jag lägga i... Jag lägger i Pikachu, helt värdelös. Jag lägger i den där dinosaurien, helt värdelös. Jag lägger i den där, helt värdelös. Eller förresten, jag vill ha den där gulliga hunden och den. Okej. Okay. Så om jag minns rätt så ska vi hit. Hur många Pokémon har du? Fyra. Okej. Okay. Jag får med hit, skriver vi. Okej. Okay. Kasta en masterball på dig. Nej, great ball menar jag. Fånga mig bara. You catch me skinga guys. Wow! And you got all his Pokemans. Jag kallar det för fans för Sverige. Alltså, det är inte på mer Sverige i sin tid. För jag har sånt. Du, vänta. Gå långsamt, spring inte. Jag ska göra en sån dramatisk. Gå. Dun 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 dun